Zoran Jovanovic, du gjorde din första match efter långt skadeuppehåll borta mot Uddevalla. Hur kändes det att vara tillbaka på planen? Först och främst var det jävligt skönt att få spela. Sen är man lite ringrostig, men jag klarade bra tycker jag. Och skönt var det att få spela fotboll igen? Jag har tränat ett par veckor och det har varit jätteskönt. Och det är helt annorlunda match. Och det var jätteskönt att komma in och spela en match. Få in matchtempo och spela så länge som jag gjorde. Det trodde jag inte jag skulle klara av. Du spelade nästan 80 minuter. Hur kändes det att komma in och spela division 1 fotboll? Det kändes bra faktiskt. Mitt lår höll. Min skada höll. Fram till slutet av matchen kände jag av lite baksidan. Det var kramkänning, så det är helt vanligt. Hur har du känt på träningarna här i veckan? Lite sådär. Jag har haft lite problem med benet, men efter gårdagens spruta så har det känts bra. Du är redo inför lördagens match mot Karlstad på Vångavallen? Absolut. Jag är helt inställd på att spela den matchen, så jag hoppas jag får starta också. Vad tyckte du om din insats mot Torvald? Helt okej. Okay. Lite slav. Slav bort lite för många bollar. Än vad jag brukar göra kändes det som. Men helt okej. Okay. Godkänd. Vad tror du om söndagens match mot Karlstad? För vi måste vinna. Så det, vi måste gå in med en inställd att vi ska vinna matchen. Det är bara 3 poäng som gäller. Vad har du för tankar om tabelläget och hur det går för laget just nu? Jag har inte kollat det så mycket faktiskt. Jag vet bara att det är ett par lag som är inblandade om andra platsen. Sen är Huskvarna där uppe och kör sitt eget race, känns det som. Men de tappar snart, så vi kommer. Det är 10 poäng upp. Är det möjligt att hämta in? Absolut. Denna serien kan alla slå alla och de kommer att tappa, det är jag säker på. Lite spelare på plats och tränar med laget nu också. Är det läge att förstärka, tror du, för att kunna hämta in det här försprånget? Ja, det tycker jag. Jag tycker vi borde ha in ett par spelare till. Jag hoppas klubben får in ett par spelare till. Och vilka som kommer in, det är klubben som får ta det. Men det är bra spelare som är hos oss och det ser intressant ut. Vad krävs annars för att slå Karlstad på söndag? Det är inställningen. Som vi spelar mot Uddevalla första halvlek kändes bra. Mycket rörelse. Våga hålla bollen. Jag hoppas vi spelar så. Vad vill du förbättra för din egen del jämfört med föregående match? Det är mitt passningsspel och mottagningsspel. Mer noggrant. Sen det andra var ganska bra, men det är mer spring i benen också, hoppas jag på. Blir du en viktig bricka för laget här i fortsättningen av säsongen? Jag hoppas jag kan hjälpa laget. Alla är lika viktiga och vi ska kämpa som ett lag nu sista matcherna som är kvar av serien. Kan det leda till Superettan? Absolut.